Hej bloggen. Jag ligger på sängen nu och försöker övertyga mig själv om att gå och lägga mig. Sambon ligger och sover. Kan du se? Nej, jag tror inte. Sedan kanske 2 timmar tillbaka eller så. Jag känner mig faktiskt jättetrött. Jag vet inte riktigt varför jag inte kunna sova, eller vet jag nog, det är mycket tankar som går runt i huvudet på en som man har svårt att sätta fingret på. Men så är det. Det har varit mycket för oss just nu senaste tiden. Och det kommer att vara ganska tufft ett tag framöver till, vet jag. Men vi försöker ju klara av allting så gott det går, men det är inte lätt. Och precis som Sara, Candice.se, sa i sin blogg, så är det likadant för oss. Så fort det ordnar upp sig med det ena så ska det alltid komma någonting annat som förstör. Så man lever liksom i en limbo. Man vet aldrig riktigt när det blir bra, hur länge det varar. Så vi tar alltid vara på de goda stunderna i livet och försöker glädja oss åt det minsta lilla. Det måste man nästan göra. För att om man inte gör det, då finner man ju inte styrkan någonstans att ta sig igenom de jobbiga tiderna. För det är ju trots allt de goda stunderna i livet som påminner en om att det finns hopp och att det inte alltid är så värdelöst som man känner. Smsade med min lillebror nyligen. Vi skulle på bio egentligen förra veckan. Förra helgen att titta på Michael Jacksons This Is It. Men jag kände att jag kunde lämna sambon ensam i och med att han var sjukskriven den veckan och den helgen på grund av sina brister. Så jag sa att vi kunde gå på bio den här veckan. Och jag vet att jag är så bort i huvudet och tankarna någon helt annanstans, så glömde jag helt bort att det faktiskt är farsdag och söndag. Och min lillebror ville vara med min pappa. Och det förstår jag absolut. Men så hade jag glömt och bokat in att vi får gäster imorgon. Vilket innebär att jag måste in och laga mat och baka. Så då hinner jag inte gå på bio imorgon. Och då kan jag inte gå på söndag heller. Så jag flyttar fram en vecka till. Det var lite svårt för mig att träffa dem under arbetsveckorna, men jag slutar så pass sent. Då kommer jag liksom en dag gå ut någonstans och komma hem sent och är jag slut för resten av veckan. Men det känns bara jobbigt just nu alltid. Ja. Det var inte meningen att vara så deprimerad i videonlägget, men det är massa tankar. Jag hoppas att ni också tar vara på det lilla goda livet man får. För att jag vet att livet kan vara lite tufft ibland. Jag har gått igenom så mycket saker under mina senaste 4 år. Och helt och hållet under mitt 22, snart 23-åriga liv. Att det är nog sånt som många inte ens får gå igenom under en hel livstid. Kanske borde skriva en bok ändå. Om allt jag har gått igenom. För det är mycket. Det är väldigt, väldigt mycket. Så jag har lärt mig att försöka glädja mig åt det lilla i livet och inte förvänta mig någonting alls. Jag förväntar mig inte någonting av någon eller livet eller någonting. Jag har lärt mig att ta en dag som taget och inte planera för mycket. Inte ha för höga förhoppningar. Utan leva en dag för dag. Det måste vi nästan göra. Annars är besvikelsen där och knackar på dörren hela tiden.
Men nog om ett deprimerande videonlägg. Om ni undrar varför det ser konstigt ut så ligger jag faktiskt ner på sängen och har datorn framför mig. Men nu ska jag försöka sova så ni får ha det jättebra. Godnatt allihop.